och varmt välkomna till en ny vecka i mitt kök. Den här veckan så kommer vi ta greppet om frukostbordet. Ja. För det är ju någonting som man lätt kan fastna i sina rutiner, eller hur Tommy? Ja, på gott och ont. Jag älskar att fastna i mina morgonrutiner. För det gör att jag vaknar upp till en ny dag med nya möjligheter. Och jag kan tycka det är lite skojigt när man kan få lite variation beroende på när på året man är. Och idag kommer vi börja med att göra en hemgjord müsli. Och en liten god äggröra dessutom. Äggröra är något som jag uppskattar väldigt mycket till frukost. Men vi ska börja med müslin och i den ska vi ha lite havregryn. Lite havrekärnor. Pumpakärnor. Vi ska ha lite melonkärnor. Och solrosfrön. Vi har lite linfrö. Så vi kryddar med lite kardemumma och kanel. Och så avslutar vi med russin. Jag kommer börja med att mottla kardemumman. För att här vill vi ha en ny mottlad kardemumma och ingen färdig köpt malen. För att komma åt de här härliga smakerna. Vi har köpt såna här kapslar och plockat ut kardemummakärnorna. Men det går ju precis lika bra att köpa hela kardemummakärnor i kryddhyllan. Det är så otroligt enkelt att göra egen müsli, eller hur? Ja, det är det. Ja, vi gör det faktiskt varje vecka hemma. Ja. Så att vi har egen müsli. Man gör det på söndagskvällen så har man för måndag till lördag. Och ibland vissa veckor att man inte är upp det så blir det kvar lite. Ja. Och sen är det så perfekt. Jag brukar göra skafferirens genom att göra müsli. Man har en liten påse med lite havregryn och man har en liten påse med pumpakärnor. Och så vips så har man fått upp en müsli. Det är ett grymt sätt att rensa i hyllorna. Ja, idag har vi köpt lite ingredienser och jag tänkte börja med att rosta de här. En plåt. Vi har smörpapper under. Vi börjar med havregryn som vi kommer ha mest av. Det är en bra bas tycker jag. Man kan ju också ha rågflingor eller något liknande. Men det här är liksom processade flingorna. Det är en bra av havregryn, ja. Det är ju det som ger kanske mättnadskänsla. Ja, jag skulle ju säga det. Det här andra är det som ger den här goda smaken och lite grann av den exklusiva känslan. Och tugget. För det tycker jag är trevligt med till exempel solroskärnor och havrekärnor. Att man får det här knapret. Och nu har vi ju väldigt många olika fröer och kärnor att stoppa i. Men där väljer man ju som sagt precis vad man vill. Det finns ju så mycket roligt att välja på nu för tiden i hyllorna. Det vi har valt idag är egentligen gjort en variant som är helt nötfri. För ofta så ingår det någon typ av nötter. Mm. Mandel, hasselnöt. Valnötter eller vad man nu vill ha. Och det här Exakt. Är ju då, för den som är allergisk så är det ganska bra att ha det här. Så, men då kör vi på kryddorna och oljan nu då. Så, då är vi klara för att köra in den här ugnen helt enkelt. Jag tar och stoppar in dem på 200-225 grader ungefär. 20 minuter? Ja, tills de är gyllenrostade och man har lite knaprighet i dem. Och efter halva tiden kan man kanske behöva röra om lite grann så man får en jämnrostad överallt. Nu åkte müslin in i ugnen och när den är nästan färdig så ska vi köra på de här russinen. För de behöver inte så mycket tid, man vill fortfarande ha dem lite saftiga och goda. Man vill ha dem som russin helt enkelt. Mm, precis. Jag ska fortsätta med äggröra. Och i den ska vi ha i ägg. Och sen för varje ägg så har man i en matsked vätska. Man kan säga att man kan ha mjölk eller grädde. Och idag gör vi frukostvarianten så vi väljer mjölk. Precis. Mm. Gör man helgvariant så kan man ha lite grädde. Ja, det är otroligt gott. Jag har några kompisar som är allergiska mot mjölkprodukter. Och de kör sin äggröra på vatten. Och den funkar. Det blir inte den här krämiga, lyxiga äggröra. Men det blir lite flikig sådär liksom. Men det är gott också. Bra alternativ för den som är allergisk. Sen ska vi då krydda det här. Idag ska vi bara krydda med salt. För det är faktiskt så att ofta pratar man rent slentrianmässigt av att krydda med salt och peppar. Precis. Men just ägg och äggröra är som väldigt mild och härlig smak. Så då tycker jag det räcker med bara lite salt. Och sen är det bara dags att köra. Smälta lite smör i kastrullen, hälla på och så rör vi. Nu ser man, nu händer det här. Och då gäller det att ta den precis när den börjar stelna. Så låter man den liksom koagulera färdigt det sista. Sakta, sakta. Och det börjar lukta färdig müsli från ugnen. Så jag ska gå och hämta den och lägga i russinen. Och bara snabbt en stund in i ugnen igen. Och sen är det klart. Då är äggröran färdig efter mycket kärlek. Så ska vi bara toppa den med lite klippt smörgåskrasse. Kolla in den här müslin, säger jag bara. Det doftar helt fantastiskt av den här nymalda kardemumman och kanelen. Det är, tillsammans med lite fil, yoghurt, ett glas juice, självklart lite nybryggt kaffe, så kommer det här bli en
dunderfrulle med Göran. Mm. Men vad får vi för frukost imorgon då? Imorgon då ska vi göra ett kalljästbröd. För er som vill förbereda lite grann så finns receptet redan nu på mittkok.se. Ha en fortsatt trevlig dag. Så ses vi imorgon. Hej! Hej då!